Roslagen Jordrök vaknar bland höstlöv i lunden. Sent om sidor upp genom sönden bryter sig brisen med glasigt gny. Alfågelstoner, gamman, smälta med askarnas körsång samman. Ingen vårpark susar legender, krönike, knittel, som edra stränder, Rydboholm och Penningby. Skutor som svängar kring skär och prickar, granna som änder, böljande gula hår, Veronika-blickar, Roslags-vår. Havets glädje befläktar landet, svallet klingar från vattenbandet, asplöv som vågor glittra och själva, yppig och olvon välva kronor med fjärdarnas doft och skum. Högtid går in över landets mären rosor i solblåst på yttersta skären rosor vid liens vägar och årans En vid Finsta, rosa rårans, viskar sitt skära mysterium Nattviolens ånga och årans andas den kärva natten ljum Svenska soldaten i gulblå rotar, blickar mot kusten, där faran hotar Purpurnävans ymniga vävar blomma av markens trogna blod. Land, där luften beständigt bävar, land för smekning och hårda nävar, tvaget ur havets mäktiga käril, byggd för män och svärmare god. Strand, som hyser på klippiga ängar, vass för sävsångarns veka strängar, upp för Apollos fjäril, kraftig sälting för nötens vommar. Salt i din havsvind, söt i din skogsvind, söt av skogslind. Roslags sommar Kungsljusen tyna i höga stakar. Fackelblomster och lysingen slockna. Fyren ensam blinkar och vakar ute i mörkret, där töcknen tjockna havets ångest bestryker landet själarna stöna i vattenbandet själarna ängslas i människors bröst Kjutande svart en spökbåt seglar in över splittrade vattenspeglar mistlur stormvin heter din röst Roslags roslagshöst